Gott nytt 2023 önskar jag alla vänner och ovänner. Nej, ovännerna önskar jag egentligen inte ett gott nytt år. Eller ett gott nytt 2023. Jag måste vara ärlig, jag ska inte hålla på och ljuga. Inte ens små lögner. Men jag ska försöka att ge ett nyårslöfte. Och det är att skriva en dikt varje dag det här året. Om någonting som händer i samhället. Jag tänker använda Aftonbladet som idéspruta. Och idag så har det varit skottlossningar utanför McDonalds i Vällingby med en död och några skadade. Och så har ju tyvärr Bert-Åke Berg dött. Så, min nya dikt för idag, den första dikten i år, kommer heta Gott nytt år. Eller Gott nytt ont år. Ni får välja titeln. Men så här låter den. Kan ett nytt år leda in oss på rätt spår? Det är svårt att säga om vi sanningen vill väga. Men vill vi ljuga för oss själva så kanske vi kan blunda för sanningens skottsalva. Och lyssna på Åkesson, regeringens nya skall. Det var ingen som sköt utanför McDonalds. Bensinpriset väger inte tungt. Så varför låta sanningen prata till punkt? Det finns det 70 000 anledningar till för att det som en månadslön mer än det ska få lite till. Att visa empati är numera en förbjuden vara. Sånt ska ingen betala. Nu måste du jobba, helst för slavlön. Annars kan du be din sista bön. Förstår att Bert-Åke Berg inte vill stanna kvar här. För i fablernas värld är djur också människor. Men så fungerar det inte i nazisternas värld. Tack, hej.